Det är precis innan vi ska börja livea. Vi befinner oss i omklädningsrummet på Hallwylska palatset, som är ett helt fantastiskt museum, där vi ska spela ett rösträttskampsmöte under några timmar från vitt skilda kvinnoorganisationer, allt från kristna och nyktra moraltanter till arga syndikalister och engelska suffragetter. Det är väldigt spännande. Nu är vi halvvägs, eller på väg mot upplösning kan man säga. Polisen har varit här, det har varit bråkigt. Mycket arga syndikalister och suffragetter som tagit sig ton. Det gillar ju inte vi konservativa naturligtvis, vi vill ha det lugnt och ordnat. Väldigt roligt spel och helt magiskt ställe att vara på. Vi ska se om vi kan filma lite här. Hej, hej. Får du se om du måste ta med skjortan? Ja, men när du kommer hem så kan du ta. Nu är livet slut, och det, ja, det är ett live som kommer växa, tror jag, med mig. Ett kort men intensivt live. Jag blev väldigt, väldigt berörd på slutet när de läste upp då 100 år av kvinnokamp och vad som har hänt sedan 1918. Då kände jag att jag var, det var fantastiskt att uppleva det här. Det var en så otroligt privilegierad och stor upplevelse att få ha gestaltat de här kvinnorna. Jag är väldigt trött men väldigt, väldigt glad och nöjd. Och vi tänkte att vi skulle filma lite på de här fantastiska miljöerna som vi har livat i. Där man inte får sitta på stolarna eller sådär, men det har jag inte gjort någonting, för det är bara så himla, himla fint. Det har verkligen känts som att vi har varit på, i början på 1900-talet. Helt fantastiskt. Här är då den stora salen där alla stora samlingar har varit. Hur livet gick? Det här livet uppfyllde alla våra förväntningar och alla våra drömmar. Precis allting blev som vi hade hoppats. Faktiskt. Deltagarna var fantastiska, lokalerna är fantastiska, Hallwylskas personal har varit fantastiska och ja, historien har tagit vändningar som vi inte kunnat ana, men som vi hade hoppats. Ja, det här var ju då Livet Suffragett, som är ett försök att utforska hur kvinnorättsrörelsen såg ut och hur det kanske hade fungerat ifall andra kvinnor än de som faktiskt levde då hade varit en del av rörelsen. Alla personerna är byggda antingen på riktiga historiska kvinnor som var en del av rörelsen eller grupperingar av kvinnor som var en del av rörelsen. Och har antingen haft ett fokus på ett internt emotionellt spel eller ett mer utåtagerande politiskt spel. Som tillsammans har blivit en härlig röra av intriger, ångest, misär, glädje och revolution. Det har även stulits papper, det har förfalskats mötesprotokoll. Och vi i arrangörsgruppen är väldigt nöjda med att se att det inte fanns någon typ av renhårighet i den svenska kvinnorörelsen i våran tappning.